Hej allesammans och välkomna tillbaka till ytterligare en liten adventskalenderöppning. Och det här är en liten bubblare för i år. Det här är Zalando Beautys egna, alltså det är Zalandos egna skönhetsadventskalender. Och den kommer så här. Och nu ska vi se, stänger den. Kommer med två stycken lager helt enkelt, man drar ut lådorna. Och här i så är det luckor. Jag vet inte om jag har en reklamlänk till Zalando, om jag har det så kommer jag lämna det här nedanför. Glöm inte bort att jag har öppnat 60 stycken adventskalender vid det här laget, så missa inte dem. Gå in och lämna lite kommentarer, klicka på lite länkar, stötta mig genom den här svåra tiden. Jag kommer att öppna Zalando Beauty idag och jag är så taggad. Jag visste inte att de skulle ha en. Jag tror att jag betalade, nu är jag lite osäker för det blev verkligen en nattshopping här häromdagen, men en 800 kronor tror jag, så inte speciellt dyr kalender, men väldigt väldigt trevlig. Jag kommer börja med att ta ut de här små lådorna, för att annars så får jag hålla på att dra ut de här till förbannelse. Jag gillar verkligen det här konceptet. Det här har vi pratat om förut, att jag gillar verkligen små lådor liksom. Jag tycker att det är väldigt, väldigt smidigt och enkelt att öppna. Låt oss börja nu. Prenumerera innan du går härifrån, because I need it. Jag kommer behöva min trusty lilla pincett idag tror jag. Låt oss börja med lucka nummer 1 i Zalando-kalendern. Och i lucka nummer 1 så är det. Låt oss se. Låt oss se. Lucka nummer 1 så har vi, oh, den här har jag velat köpa. Det här är NYX Professional Makeup, deras Bear With Me Hemp Brow Setter. Så det här är alltså en bryngelé ifrån NYX helt enkelt, som är från deras hemp-serie. Jättekul bryngelé, full size. I love it. Jag vet faktiskt inte alls vad som är i den här, för jag har ingen aning om vad Zalando har för typ av märken. Så det blir väldigt väldigt spännande, men jättekul. Första är en full size brow setting chupola. Lucka nummer 2 har vi här på den här eller? Här har vi lucka nummer 2, nu ska vi se. Åh nej. Hur ska jag ta upp dig? Snälla, jag sticker i pincetten i den. Det här hörni kommer bli en fröjd för öronen och ögonen. I lucka nummer 2 så har vi, vi fortsätter på samma tema. Det här är från märket Dr. Botanicals, deras hemp oil. Och det är en hemp biovitality nutrition oil. Och det här är, nu ska vi se, en hemp seed oil som ska moisturize the skin, den ska ge näring och återfukta huden. Den har flera vitaminer som A, D och E. Och den har också en, flera stycken mineraler som hjälper mot hudskador står det. Hemp ska ju vara väldigt lugnande, väldigt styrka, alltså bygga ut hudbarriären och så. Jättekul, jag har testat en del saker ifrån Dr. Botanicals. De sakerna jag har testat har jag tyckt jättemycket om, men jag har testat jättemycket. Så det blir kul, jag gillar ju oljor, kul att de har ett litet tema här. Även om inte hela hemp, cannabis, CBD-grejen är min grej, så är det väl ändå en rolig grej, tänker jag. Lucka nummer 3. I lucka nummer 3 så har vi en burk av något slag. Det är ifrån det här märket som jag aldrig någonsin kan uttala. Det är en Mina eller Treina. Det är väldigt oklart. Det är inte rätt något utav det tror jag. Det här är i alla fall en cream eyeshadow. Den här har vi fått i någon typ av annan kalender i år tror jag. Jag känner igen den här. Det här är i färgen oklart. Oh, den är plastad inuti. Det är som en, det ser ut att vara en duochrom mellan rosa och champagne. Jag vet att krämskuggor överlag är någonting som ni verkligen verkar tycka om. Det här verkar vara en full size även det. Cruelty free, vegan och made in Europe. Jag vet inte riktigt vilket land det kommer ifrån. Jag känner igen märket, men det är inget som jag använt jättemycket. Kul, min full size till. Det tycker jag alltid är roligt. Lucka nummer 4. Ska vi se. I lucka nummer 4 så är det något typ av verktyg tror jag. Nej, titta, jag hade helt fel. I lucka nummer 4 så är det en Black Magic Liquid Eyeliner ifrån Aiko. Jag vet inte hur man säger det. Den är waterproof, lash enhancing, precision brush och carbon black. Jag har en, nu ska vi se om jag kan visa den. Nej, den låg inte framför mig, jag vet inte var den ligger här någonstans framför mig, som jag använde igår.
en brun flytande liner från Ico som jag tycker jättemycket om. Alla eyeliner jag någonsin har testat ifrån märket. Jag vet inte om jag har testat exakt den här Black Magic Liquid Eyeliner, kanske. Så har jag älskat dem i alla fall. Jag tyckte att det är ett jättetrevligt märke. Ja, jag tycker att de är jättebra. Super super roligt. Ico eyeliner hittills 4 av 4 fullstorlekar. Bam. Zalando visar vart skåpet ska stå fast. Margareta visar inte vad skåpet ska stå. Fast att de är så jävla sena på bollen alltså. Så visar de precis vad vi vill ha i en kalender. Måtte det fortsätta så här bra hörni. Sedan har vi, nej. Där fick jag bita mig själv i röven. Det här är från märket Marvis. Det här är deras tandkräm tänkte jag säga. Jo, toothpaste i Aquatic Mint. Och det är i alla fall en full size. Det ska de ju fan med ha. Fredrik kanske behöver en liten ja, jag orkar inte ens prata. Det är en, oh, it doesn't matter. Är det här 6 eller 9? Ja, jag tror 6. Vi tar den. Jo då, här nere är 9. Det känns som att det här var nummer 6. Excited. Oh, what is it? Oh, what are you? Från märket Aveda har vi fått deras shampoo Light Moisture. Jag har fått lite från Aveda i adventskalendrarna i år, förra året etc. De har en jättetrevlig hårmask som jag tycker jättemycket om. Men jag har inte testat shampoo och balsam ifrån Aveda. Störet är att det var en gud. Jag är för trött för det här hörni. Jag har jobbat hela dagen, vi skyller på det. Lucka nummer 7. Vad skulle det vara utan att jag tappade någonting eller var lite extra fumlig hörni. I nästa. Nej. Wow. Ifrån Idun Minerals så har vi fått deras full size Rich Moisture Serum. Gud vad roligt. Jag tycker jättemycket om Idun Minerals. Jag har faktiskt fått ett pressbrev utav dem idag. Eller ett pressbud som jag inte har hunnit titta på än. Så himla roligt. Rich Moisture Serum. Är det någonting som jag älskar så är det Moisture Serum och allting som återfuktar min hud. Absolut fantastiskt. Den hudvården jag har testat ifrån Idun har bara jag bra saker att säga till om egentligen. Jag kan inte minnas att jag har tyckt illa om någonting faktiskt. Skitkul. I love it. Så kul. Så mycket full size i den här hörni. Det här var 8. Då ska vi ta, nu ska vi se här. Jag får nog flytta ner dem här lite innan vi river alla. Då tar vi lucka nummer 8. Och i lucka nummer 8 så är det boom. Någonting annat. Oj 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 oj, det är inte saker. Mascara också i full size. Men Zalando, why are you spoiling us? Det här är Maybelline The Colossal. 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 Det här är en OG Black Mascara. Den här tror jag att de flesta utav oss, jag är född 93, så alla i min generation, eller min årskull, har definitivt ägt en sån här någon gång i sina liv. Jag har ingen direkt åsikt, jag minns inte vad jag tycker. Men det är en bästsäljare, så mycket minns jag. Wow, var det nummer 9 eller? Nej det var nummer 8 va eller? Jag vet som inte, ska se här så ni. 11 var det då? Nej. Ska vi se här då, men jag kan ju fan ju riva saker. Vad tycker ni? Tycker ni att jag ska fortsätta riva saker? Lucka nummer 9. I lucka nummer 9 så är det ifrån Saint Tropez som vi fått deras Purity Mist. Det här är alltså en bronzing mist som man sprayar ansiktet vad man nu vill och det är brun utan sol helt enkelt. Jättetrevlig. Jag fick en test på den här förra året på DC Expo 2019 alltså när den här lanserades. Jag har gått igenom en del sådana här, jag tycker att de är jättetrevliga. Men jag är inte så jättemycket för brun utan sol längre, eller jag har aldrig varit det egentligen. Jag tycker det är trevligt, jag tror att många skulle tycka om den här produkten, den luktar också helt fenomenalt bra förresten. Mm, typ söt kokos, I love it. Men, ja, it is what it is. Lucka nummer 10, 11 och 12 har vi här, vi börjar väl med 10 bara för att följa mönstret. Här är någonting större igen. I love it when they're big. Åh nej, vilken besvikelse. Den här har till och med plastat in hörni. I en flyg, en liten påse. I den här så är det Egyptian Magic, deras all purpose skin cream. Det här är ju ett multipurpose cream som du kan använda i ansiktet, på torra armbågar, läppar, you name it. Det är liksom för allting. Och den är jättepopulär. Jag har aldrig älskat den men jag tycker att den är bra. Det är bara inte en superfavorit hos mig. Däremot väldigt trevlig produkt som jag tror att väldigt många
skulle tycka om. Lucka nummer 11. 11. Busigt humör jag är på idag, hörni. I lucka nummer 11 så är det från Bumble and Bumble, deras surf spray, en saltvattenspray. Jag har den här hemma. Jag tror att jag fick den här i en kalender förra året. Jag har fortfarande inte öppnat den, så jag har ingen åsikt. Men en saltspray är alltid bra. Det är tydligen en produkt som många rekommenderar nu när jag har lite kortare hår och vill ha det lite busigare. Så är tydligen saltvattenspray grymt. Nu har de varit lite små i storlekarna, hörni. Vi har fått väldigt bra storlekar. Det är bara jag som är ivrig. Give me more, liksom. Vi har ifrån Grow Gorgeous, som är The Hoot Group, alltså som äger Look Fantastic och sådär bland annat. Det här är deras Grow Gorgeous Repair Strengthening Hair och Scalp Mask. Jag har testat ganska mycket från Grow Gorgeous, eftersom jag har jobbat ganska länge med Look Fantastic eller varit lite affiliate för dem och så. Och jag tycker väldigt mycket bra om deras produkter. Jag vet inte om jag har testat precis den här. Det här är från deras Repair-serie. Den här hade kanske passat bättre för mitt hår när mitt hår var längre och lite mer skadat. Men roligt, jag älskar masker och det här är en helt OK storlek, 30 ml. Vi får inte glömma bort, hörni, att det här faktiskt är en ganska billig adventskalender förhållningsvis. Så än så länge har den ju redan typ betalat av sig, ärligt talat. Åh, nej, vi har fått det från Illa Maska också. Och från Illa Maska har vi fått deras Babys Hydra Veil. Åh, den är faktiskt gullig. Det här är en av mina absoluta favoritprimers. Det vet ni verkligen om ni har följt mig länge. Jag vet inte hur många av den här stora storleken som jag har gått igenom. Så himla trevlig primer. Det är en gelbaserad primer som är lite som en, den är lite geléig i konsistensen. Magisk. Absolutely love this. Svinbra primer. Jag har den i full size. Jag har också en eller två såna här små som jag älskar att ta med mig när jag reser. Absolut fantastisk. Jättebra även om man inte är torr. Jättetrevlig bas liksom. Åh, oh, Zalando. You shock me. You shock me. I den här så har vi en body lotion från Hey Organic som är i kaktusdoft. Åh, oh, den här luktade skitgott. Skitgott, skitfräscht. Gud så gött, vegan också. De är väldigt veganska. Vänta! Bring it on, det här är en chipmask eller någonting. Ja, ja. Ifrån märket Inkredible så har vi fått en catnap chipmask. Så det här är alltså en chipmask som ser ut som en katt. Och den är brightening chipmask for normal to dry skin. Jättetrevligt. Min favorit utfyllnad i adventskalendrar är chipmasks. Jag tycker det är en jättebra grej. De är billiga att tillverka och de fyller ut en sån här kalender väldigt, väldigt trevligt tycker jag. Var det 15? Ja, yeah, då är det 16. Okej då. Det här är sån här Invisibubble. Det är i alla fall originalet. Det här är sån här tre stycken hårband som ni vet som inte ska skada håret. Nu har inte jag så mycket hår att sätta upp längre. Så den här får någon annan äga, men de är väl kul, de är väldigt populära, eller de har i alla fall varit väldigt populära. Ska vi plocka över de här så att vi har dem i samma eller? Stoppar in de här här, 17 var vi på. Mmm, I love it, öppna adventskalendrar. Jag älskar att öppna så här bra adventskalendrar, det är så himla roligt. Åh, när vi pratar om utfyllnader, vi har fått ifrån Tweezerman i och för sig. Så det här är i alla fall som satan är sjukt bra än. Det här är en pincett i holographic. Och ska jag då ha en pincett ifrån någon i en adventskalender, då är det ta med satan ifrån Tweezerman. Utmärkt utfyllnad. I love it. Vänta bara på nagelfilen nu, hörni. Det kommer ingen, hoppas jag. I lucka nummer 18. No way! I lucka nummer 18 så har vi fått en Pure Color Envy Sculpting Lipstick ifrån Estee Lauder. Och det här är i 532 som är Burn It. Jag har fått den här i en annan adventskalender. Jag vet inte om ni har sett den. Åh, gud, jag minns inte ens. Du vet, nu har vi öppnat så mycket adventskalendrar. Så jag vet inte ens vad jag pratar om längre. Men jag har den här färgen i alla fall. Det här är en cream-formula. Så den är ganska krämig men inte glossig liksom. Gud, full size Estee Lauder. Why are you so fancy? Alltså, gud. Den här kalendern är från Zalando. Måtte jag har en reklamlänk, för den här kommer ni handla som galningar, tror jag.
Jag får ta reda på detta efter denna video. I lucka nummer 19 så har vi ifrån Veleda, så har vi fått en nyhet. Och det här är deras SOS treatment. Jag tror, jag tyckte att jag läste det här pressreleaset, men jag har inte fått produkten. Det här är alltså som en spotbehandling, typ på finnar och sånt. Jag undrar vad det är som är det aktiva i den. Det står väldigt mycket på tyska. Nej, det står till och med väldigt, väldigt mycket på holländska, tror jag. Eller nej, det är tyska. Jag försöker inte lura någon. Spot treatment, full size. Älskar Veleda. Deras krämer till ansiktet är några av marknadens bästa. Och det står jag för. Let's fight about it. 20. Det här är en sjukt bra kalender, hörni. Det spelar ingen roll hur de här sista fyra är. Efter den här, det här är fem kvar. Vi har i den här, wow, so fancy. Vi har fått det från märket Way, som är ett jättedyrt hårmärke. Vi har fått en leave-in conditioner. Åh, jävlar, så gott. Oj, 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 så gott. Den här kan ju ni bara fet glömma att ni får. Oj, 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 oj. Away. Oh god, it's so nice. I love it. Alltid kul. Leave-in conditioner funkar också för alla människor, liksom. Alltså, gud, Zalando. You did this. And you did this good. Sedan har vi ifrån Veleda, så har vi fått deras, nej, Aveda menar jag. Varför har vi fått två olika schampon? Ni kunde väl i alla fall ha gett mig schampot och balsamet, eller? Det här är i alla fall deras softening shampoo. Förra var ju då light moisture. Doftar du då? Åh, jävlar vad gott att dofta. Oh, men varför två schampon? Det var inte okej. Eller det gillar inte jag. Det var väl okej, men ni fattar. Lucka nummer 22 ifrån Sand and Sky, deras Australian Pink Clay Pore Refining Face Mask. Den här fick jag säkert 10 stycken förra året. Det här är nog den första i år, kanske den andra. Men väldigt trevlig. Den här masken är jättepopulär. Om ni söker på den här på Instagram så kommer ni hitta miljoner miljarder olika små maskvideor. 23, vad är det i dig? Kom igen nu då, avsluta skitstarkt här nu då. Gör det nu bara. Och vi har lite MAC. Vi har fått ett full size MAC läppstift. Som jag inte vet var jag la min pincett. Oh, it's so beautiful. Oh nej, vilken full färg. What? Jag är så besviken. Det här är i färgen Frost. Den är orange, skimrig orange. Så besviken ändå. Orange är sjukt inne nu. Jag kanske inte ska slänga det på pipsvängen, men lite av en besvikelse. Dock kul med ett full size Mac. Låt oss se vad de har sparat till nummer 24 då. Kan Zalando göra rätt? Eller gör de som tyvärr många gör, att de lägger något sjukt dåligt sista, för de vet inte vad de ska ta sig till. Är det här vad jag tror att det är? Nej, det här är alltså från märket, jag tror att man säger Argentum Apothecary. Jag ska bara, oj, det här är deras face oil. Kolla vad slik den är, den har inte ens en etikett på själva. Den här har jag sett jättemycket om på sociala medier, men gud, den kommer alltså i en, alltså tanken är att den ska förvaras i den här på skåpet liksom. Shit vad sjukt, det här är alltså deras Twin Enhancing Face Oil. Och om inte jag, det är nästan så att jag måste, ärligt talat, ta fram min lilla, den här Twin, nu ska vi se. Åh, oh, jag kan inte stava nu, jag blir så himla taggad. Twin, gud jag måste titta exakt vad den hette. Twin Enhancing Enhancing Face Oil. Hockey. Hockey. Tack och bock, den här kostar 1100 kronor. Den här kostade mer än vad hela kalendern kostade. Jag älskar face oils. Okej. Jag hade inga förhoppningar. Jag har, eftersom den är så himla nysläppt och det var så himla spontant, så hade jag ingen aning, det är inga spoilers. Jag har inte sett någon göra någonting, och jag har inte hört någon, jag har inte sett att ni har taggat mig, ingenting. Men wow. Oh my god. Jag lämnar givetvis nu i bild en sammanfattning på allting som är här i.
Jättebra kalender. Balanserad, massa full size, bara lite utfyllnader. Den är inte alls dyr. Jättetrevlig mix. Jag är jätteimponerad av den här. Den var inte alls dyr heller. Om jag har en reklamlänk så har jag länkat den nedanför här. Annars är det bara att gå in på Zalandos sida. Woo! Tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi faktiskt igen i min nästa video. För nu ska jag gå och ramla av stolen. Hejdå!